Jaha, hej. Då är jag tillbaka på samma plats som jag var för cirka ett år sedan och gjorde ett videoklipp om Kalmar kommuns vindkraftverk. Nu är det inte Kalmar kommuns vindkraftverk som är här bara. De tillhör före detta Slite vind, nu tillhör de Orrön. Anledningen till att jag gjorde det klippet är att det har varit så många turer kring vindkraftverket som Kalmar kommun äger. Och då hade man kommit med årsredovisningen för 2021 som visade på en förlust med ungefär närmare en halv miljon kronor. Och jag frågasatte i videoklippet den strategi som man hade från Kalmar kommuns sida med fastprisavtal. Jag förväntar mig, med tanke på den prisutveckling som har varit under 2021, att man då hade valt ett rörligt pris istället på den elproduktionen man får från vindkraftverket. Men det visade sig att man behöll ett fastprisavtal, men man fick lite mer betalt. Man fick 41 öre per kilowattimme under 2022. Och nu kan vi då summera 2022. Och det har servicenämnden eller serviceförvaltningen gjort i Kalmar kommun. Men i sin årsredovisning så bara redovisar man att den andel som Kalmar äger utav den här vindkraftsparken har producerat 4388 megawattimmar. Men man säger ingenting om det ekonomiska resultatet. Det har jag däremot koll på. Man fick intäkter på 2,2 miljoner kronor för den elproduktionen som man haft. Men samtidigt hade man då kostnader på 2,1 miljoner kronor. Så det blev ett litet överskott. Och det visar ju då att man har haft 41 öre. Och då kan man säga att produktionskostnaden ligger på runt 40 öre för det här vindkraftverket. Om man inkluderar driften, kostnader för driften, serviceavtal. Du ska göra avskrivningar, du har ränta på din investering, du har fastighetsskatt. Då hamnar man där. Om man nu istället hade valt att ha ett rörligt pris istället under 2022, vilket jag förespråkade, så hade intäkterna ökat från 2,2 miljoner till 5,5 miljoner kronor. Man kan nästan säga att det var frågan om 150% högre intäkter om man hade rörligt pris. Då kanske man förväntar sig att man inför 2023 skulle komma fram till insikten att man skulle gå över på ett rörligt pris istället. Nej, så är inte fallet. Man får faktiskt ett lägre pris enligt det fastprisavtal man har. Man kommer få under 2023 36,6 öre per kilowattimme. Nästan 5 öre mindre. Och då kan man ju räkna ut redan idag att det kommer bli en förlust för Kalmar kommun att ha det här vindkraftverket. Och när jag grävde lite djupare i detta så visade det sig att man sannolikt har skrivit på ett avtal med Göteborg Energi. Eller rättare sagt, det är Rockneby Vind AB som det heter för företaget eller aktiebolaget som då driver den här vindkraftsparken där med 5 vindkraftverk där Kalmar kommun äger då 20%, alltså ett vindkraftverk. Rockneby Vind har då skrivit ett avtal med Göteborgs Energi som ger 36,6 öre om man väljer att ha ett fastprisavtal under 2023. Men dess ännu värre är att man har skrivit ett avtal för 2024 och 2025 som kommer att ge 43,2
öre per kilowattimme om man väljer det fastprisdelen. Och uppenbarligen är det så att Kalmar kommun har valt att köra med fastpris. Vi kan se redan under årets två första månader så fick Kalmar i januari 36,6 öre. Medan de som hade rörligt pris fick 78 öre, drygt 78 öre. Alltså mer än dubbelt så mycket. Det innebar att man tappade Kalmar kommun ungefär 185 000 kronor i intäkter. I februari så var ju också då 36,6 öre och då var det rörliga priset 74 öre. Och det är alltså en fördubbling. Men då var produktionen lite lägre, det är ju ett antal tre dygn mindre i februari, så då var produktionen lägre. Så man tappade, då tappade Kalmar kommun 165 000 kronor i intäkter mot om man hade haft ett rörligt avtal. Alltså jag har väldigt, väldigt, väldigt svårt att förstå hur de här individerna som hanterar det här på Kalmar kommun, de tjänstepersonerna, hanterar detta. Eller är det så att det är politikerna i majoriteten, socialdemokrater, Vänsterpartiet och Centerpartiet som vill ha det på här viset? Därför att det har varit förluster under så många år. Det har varit, man har förlorat mångmiljonbelopp under de här åren. 2017 så tvingar man sig till en nedskrivning av värdet på vindkraftverket med drygt 8 miljoner kronor. Samtidigt hade man ett driftunderskott på över 1 miljon kronor det året. Så det var närmare 10 miljoner i förlust under 2017. Är det så att politikerna har blivit så uppskrämda nu så att man väljer att ha ett fastprisavtal där man vet att man kommer att gå ungefär jämnt ut? Och då är frågan, vad ska Kalmar kommun äga ett vindkraftverk för? Varför ska man äga det? Det bara finns för syns skull. Det är en symbolhandling. Ingenting annat än en symbolhandling. Precis samma sak som att man utlyser klimatnödläge i Kalmar. Som var en ren symbolhandling. Man har inte gjort några speciella åtgärder för att det skulle råda ett klimatnödläge i Kalmar. Och det är samma sak med det här vindkraftverket. Det är bara en symbolhandling som ska synas utåt. Jag tycker det är riktigt, riktigt pinsamt. Riktigt, riktigt pinsamt. Hade jag suttit kvar i Kalmar kommunfullmäktige så hade jag återigen skrivit en motion med en att-sats att man ska sälja vindkraftverket. Sälj det så snart som möjligt och låt andra ta hand om vindkraftverket. Det är 10 år gammalt nu och det kommer att falla för åldersstrecket. Så sälj det medan det finns ett värde, ett visst värde kvar fortfarande. Det är mitt budskap till politikerna i Kalmar kommunfullmäktige. Därmed tackar jag från ett soligt Öland och önskar alla en fortsatt glad påsk.